Hej! Då är vi i andra delen av kapitel 2.3, små och stora tal. Och det här är alltså de små talen. Alltså att istället för att måste skriva väldigt, väldigt små tal med många decimaler, hur kan man skriva det kortare? Och då använder man sig av grundpotensform, det vill säga att skriva tal med hjälp av 10 potenser. Potenser alltså där basen är 10. Vi ska ta några exempel. Först lite fundera, vad betyder det egentligen det här med att ha en negativ exponent? Det vill säga om 10 upphöjt till minus 1. Kommer du ihåg regeln så betyder det här alltså samma sak som 1 dividerat med 10 upphöjt med 1. 10 upphöjt till 1, det är samma sak som 10. Och 1 dividerat med 10, om jag ska skriva det i decimalform. 1 dividerat med 10, repetition från lågstadiet. Om du dividerar någonting med 10 så flyttar du decimaltecknet ett steg till vänster i täljaren. Så den är först där och så till andra sidan, alltså ett steg. 0,1. Så har vi 10 upphöjt till minus 4. Det är samma sak som 1 dividerat med 10 upphöjt till 4. Kommer du ihåg från förra filmen eller från tidigare att 10 upphöjt till 4 är samma sak som 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Alltså 10 000. Så alltså 1 dividerat med 10 000. 10 000 betyder alltså att du ska flytta decimaltecknet 4 steg till vänster. Härifrån 4 steg. Blir det 0,0001. Kontrollera att det stämmer. 1, 2, 3, 4. Och här kan man också utnyttja när man skriver väldigt små tal. Här går jag lite turvist om att skriva antingen från tal till grundpotensform eller från grundpotens till tal. Första talet, 0,0045. Precis som med stora talen, fundera efter att hur många steg ska du flytta decimaltecknet för att få det till ett tal som ligger mellan 1 och 10. Alltså koefficienten ska ligga mellan 1 och 10. Decimaltecknet börjar här, så flyttar alltså 1, 2, 3 steg flyttar jag till höger. Då får jag 4,5. Och 3 steg till höger betyder egentligen att jag har dividerat det här talet 4,5 med 1000. Alltså med 10 upphöjt med minus 3. Och här alltså tvärtom, 8,1 gånger 10 upphöjt till minus 4. För att veta vilket tal det är så tar det här decimaltecknet och flyttar det 4 steg till vänster. Man kan till och med rita de där stegen här så har man koll på att man har gjort det rätt. Så 1, 2, 3, 4 och så fyller man på med nollor där som fattas. Så 0,00081. Kontrollera att det stämmer. 1, 2, 3, 4. Följande. Titta hur många steg måste jag flytta för att få ett tal som ligger mellan 1 och 10. Jo, 1, 2 steg. 5,37. Och 2 steg. Jag har dividerat med 100. Alltså 10 upphöjt med minus 2. Att dividera med 100 är samma sak som att multiplicera med 10 upphöjt med minus 2. Att multiplicera med 10 upphöjt med minus 4 är samma sak som att dividera med 10 000. Alltså decimaltecknet ska flyttas 4 steg till vänster. 1, 2, 3, 4. Skriv med den där nollan också för att visa hur noggrant det här talet är givet. Kolla att det stämmer. 1, 2, 3, 4. Då har jag dividerat med 10 000. Så det här motsvarar alltså 0,0090. Här har jag 0,00004. Det vill säga 1, 2, 3, 4, 5 steg för att få det till ett tal som ligger mellan 1 och 10. Alltså multiplicera med 10 upphöjt med minus 5. Och så den sista. Jag har egentligen dividerat med 1 miljon eftersom det är 10 upphöjt med minus 6. Med 6 stycken nollor. Och flyttar decimaltecknet 6 steg till vänster. 0,00000. Det blir 5 nollor. 1, 2, 3, 4, 5. Och 4, 8. Och kontrollera alltid att du har gjort det rätt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så att alltså ändra om små och stora tal gäller att flytta decimaltecknen. Men kom ihåg att checka att det blir rätt. Att du flyttar rätt antal. Det vill säga exponenten säger hur många steg du ska göra. Lycka till med de små talen.